Ja, det är inte helt trivialt det här, men dödsort borde man väl kunna säga att det borde isoleras till en plats så noga man kan säga där man är född. Sen skulle man ju kunna tänka sig att man har en referens till dödsboken eller någonting. Nu verkar det som till exempel begravningsdatum blir en egen property. Förut har jag lagt det på graven. Och sen har jag sagt startdatum, slutdatum, för en grav upphör ju och man börjar och så vidare, va? Så det verkar bli mer tendens till att det blir mer och mer specifika properties på gott och ont. Då skulle man ju kunna tänka sig att ha så att man hittar födelseboken, och då är det frågan hur hittar man födelseboken då? För det här borde ju då vara Swan River på honom, på födelseort. Sen tittar vi då på hur ska vi ner i det här hörnet som heter kyrkböcker eller inte. Nu blir det ju gratis så alla kan komma åt det, tror jag. Eller så måste man ha ett konto, men det är ju inte allt för mycket begärt kanske. Då har vi det här problemet med, ska man ha egen forskning eller inte? Jag tror ju mycket på att lita sig på typ Svensk biografiskt lexikon. Hade en liten kort dialog med en kvinna som jobbar där nu i veckan. Sitter och läser just nu en bok som heter Svensk biografiskt lexikon 100 år. Och det har ju hänt en hel del över tiden med det här lexikonet, där folk säger att det är bra eller dåligt och så vidare. Och de har ju själva inte tagit ett steg, tycker jag, så att de visar upp vilka primärkällor de använder. Och det är det vi kanske borde göra mer i Wikipedia, Wikidata. Säger de att en person är född då och då i den församlingen, så kan ju vi lika gärna lägga till församlingen på ett korrekt sätt. För det gör inte de 100% idag, va? Det blir lite sådär Stockholm stad och Stockholm. Kan ju bli väldigt geggigt i vissa grejer, va? Men många inom Wikipedia verkar vilja ha tidsexakta beteckningar. Så att om vi går ner och tittar här nere. Så 1643, då ska det heta Sankt Jakob. 1674 ska det heta Jakob och Johannes. 1907 ska det heta och så vidare och så vidare. Börjar man gå ner och titta på hur det ska se, om man ska länka till sidan och så vidare, va? Så ArkivDigital är den som jag har alltid kört. Och då kan man nu, den körs inne i webbläsaren. Om vi tar den här gubben här som vi höll på med förut in och tittar på, Lars Hjortberg, så finns ju han alltså på den här sidan. Här nere, Lars Hjortberg. Och det här är ju svårläst och så vidare, så vidare. Så här, det här kräver ju, det är frågan om det, säger någon att han är född den 23 och döpt den 26, så kanske man kan peka på det. Och han heter Lars och det är rätt församling. Tittar vi på det som blir gratis, så ser det ju ut, det är en annan fotografering, va? Och då har de den urlen och då har de här Jakob och Johannes kyrkoarkiv. Så SVAR jobbar med termen kyrkoarkiv. De jobbar med serier. Och de har referenskod här. Och sen har de en direkt url. Och det har ju även de här. De har en direkt url där, va? Alltså ett ID. Unikt ID. På gott och ont. Och då är ju frågan, ska vi ner och härja i detta hörn eller inte? Med Wikipedia, Wikidata. Jag tycker ju att det är trevligt med saker och ting. Tittar vi hur det ser ut idag, så finns det här fantastiska jobbet med 2500 församlingar. Men den har ju inte den här tidsinformationen. Jag började hoppa runt lite grann här och testa. Så att den här la jag in alltså i Wikidata att den har olika namn för olika perioder. Och så la jag in en referens vad jag hämtade ifrån. Så då var det ifrån
Skatteverket och Jakob. Bam, bam, bam. Så här är ju någonstans man kan hämta. Och då verkar ju de ha församlingskoder. Jag vet inte om vi har dem. Det har vi inte. Sen finns det utöver det här. Så tittar vi på till exempel den här boken här. Jakob och Johannes. Puff. Så är det alltså den där. Och då finns det någonting som heter NAD. Klickar vi på den så hoppar vi bort till Nationella arkivet. Det är alltså, man har olika arkivserier. Och det känns ju som en typiskt bra medlem att ha i arkiv, eller i Wikidata. Och då har arkivserien säger då vilka böcker som finns. Och här finns det en standard som säger att A, husförhör, B, in- och utflyttning, C, födelsedöpböcker och dopböcker, och sen har du väl F då, som är dödsböcker. Så går vi ner då och tittar vad vi hade här. Så har vi alltså CIA17, det här är ju Stockholm då som är CIA17. Så då ser man att den slutar 1907 och då finns det här hur böckerna är. Så det som vi är inne och hoppar i här borta. Det är alltså 1768 till 1775. Då är vi i nummer 17. Så då är vi i den boken. Och här finns det även en länk. Så det är ju alltså länken till det som blir gratis. Och då hoppar man ju in i boken då. Och då har ju de samma problem att som arkiv digital och så vidare. Att det vi ser här uppe, det är ju en massa bildinformation. Den här boken var, även fast den är gammal då, 1768, så har den sidnummer. Om vi tittar här nu, ja där börjar det, sidnummer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och så vidare va. Så hoppar vi ner och tittar på vad vi sa här. Så kan vi se att det är, nej de säger bara bild 161. De har bild 168, så då slutar sidnumren. Är det så illa? Eller har de inte tagit med det? Ja, man kan ju inte vara hundra på att det finns ett sidnummer. Normalt så ska ju det sidnumret vara det som finns i den fysiska boken. Och det verkar inte vara så bra. Ja, det var ju ett bra. Ja, men där har vi. Där har någon stansat in 153, va? Så det är väl uppslag 153 och 154. Och då borde ju det vara med på den här sidan om bildidet. Men det är det inte. Källhänvisning. Hur ser den ut då? Ja, men den är ju den vi ska använda då. Men där har de också bara skippat. Så ingen av de här gör rätt tycker jag. Här borde ju stå 158, för det blir 158 i den här då. 153. För det är den, om man hittar den fysiska boken så kan man ju hämta den där va. Ja, nej det är inte lätt. Hur långt ner ska vi gå? Någonstans börjar vi krocka med det här med egen forskning. Jag tycker väl att det som blir så fel, känner jag, det är ju att Wikidata, titta på här, Hjortberg, Lars Hjortberg. Det är ju att vi börjar nu lägga in referenser till här har vi honom. Igeni. Det är en annan sån här släktforskardatabas. Va? Så det här är väl våran gubbe till 1843. Och då kan man ju alltså lägga in 1843. Puff. Här. Och då kan man alltså gå ner och lägga ner Igeni
länken här. Det skulle ju kunna vara ett att man håller Wikipedia och Wikidata rent från kyrkboksreferenser och sen om folk är intresserade att här har vi så här gammalt fel. Ja, det var det vi började med förut, ja. Födelsesboken. Här la jag in det faktiskt. På gott och ont. Som en test. Men då har vi födelseort Jakob församling. Och det är det. Tittar vi på de här, vad de gör. Och nu säger vi inte att de gör rätt. Men de kör ju församling, va? Och församling. Och det är ju fråga om det är födelseort. Eller det är väl inte det, va? Så det var ju därför jag tyckte att födelseförsamling skulle kunna matcha. Jag vill gärna att någonting i Wikidata matchar en extern källa. Så att det liksom går lätt att kolla upp vad som är rätt och fel. Nu har de här funnits i 100 år och saker och ting utvecklas ju. Så det är både gott och ont. Ja, men det var lite tankar. Men det är inte lätt det här.